välkommen till dagens video. Idag är det julafton, så det händer inte så mycket. Vi har varit fyra jul, det är inte så intressant att filma. Så jag tänkte köra en liten Q&A, så jag skickade ut på Snapchat tidigare idag. Jag har fått en jäkla massa snaps. Tänkte kolla igenom dem och så svara på lite frågor. Men först måste jag göra en sak. Sådär. Då var vi tillbaks. Så vi sätter igång direkt då. Så vi börjar med fått från Kulan här. Han frågar här: hur går det med Nissan? När kan du köra? Sladda med den i en vlogg. Så min Nissan, motorn är paj. Jag håller på att vänta på nya delar för att renovera motorn. Jag fick ett mail här om några dagar att de hade fått in alla delar. Så de ska skicka dem, jag tror de skickar dem nu mellan dagarna förhoppningsvis. Så det tar väl 1-2 veckor för dem att komma. Så kan vi börja bygga motorn. Jag kommer sladda den sen i vlogg när den är klar. Oliver Höj frågar: vem är din favorit-youtuber? Och förresten, god jul. God jul på dig också, Oliver. Min favorit-youtube är... måste vara Hagrid Garage-grabban. Mint. Nygren frågar: hur känner du Andreas Holberg? Han går i min klass, grymma vlogs. Jag är polare med hans brorsa, vi gick i samma klass. Några av våra polare är polare med hans brorsa. Sen, ja, vi är bara polare. Elliot Westlin frågar: hur många Volvos har du haft? Jag har haft en Volvo 855, Volvo 945, Volvo 944 och 240. Fyra stycken. Det känns som att min kamera inte vill producera riktigt. Mackans taxi frågar: trim i 245. Den har bara extrakt och grinner i allting. Den går i ganska original, tror jag. Norde frågar: vem motiverade dig till att börja vlogga? Det är många olika kanaler på YouTube. Vi har Hagrid Garage-grabbarna, Orion och Cam. Sen Casey Neistat, Jon Olsson. Ja, massa folk. Jag gillar att kolla på vlogg, så jag tänkte bara... jag kör mitt egna race och sätter igång och gör en egen vlogg. Olle Johansson: spelar du CS? I så fall vilken rank? Jag spelar inte CS längre, jag spelade jävligt mycket CS förut och jag var Supreme. Alexander: vad har Lil Micke för turbo? Original eller? Japp, yep, han har original turbo. Han kör bara med chip. Viking chip. Nike the Chrome: han skriver bara god jul, hälsa Kribba och alla andra. Jag hälsar dem. Joakim Jakobsson frågar: vad heter du på Steam? Silverklint, mitt efternamn. Det är bara att lägga till mig, jag accepterar alla. Hamperman frågar: ska ni köpa Volvo 960 med D24? Det hade fan varit jäkligt nice, men jag vet inte. Vi får se, jag måste lägga mina pengar på min Nissan just nu. Linus 2332 frågar: hur gammal är du? Jag är 20 år gammal. Vide 1891 frågar: kan du inte sätta i D24 med raka rör? Det skulle vara jäkligt nice, men jag tror inte jag kommer göra det faktiskt, tyvärr. Men köpa en D24 någon gång i framtiden, det måste jag göra. Andersson 745: vad tycker du om A-traktorer? Du är fan bäst. Tack så mycket. De är väl helt okej liksom. Det är många som hatar på A-traktorer, men fan. Om jag var 15 skulle jag också vilja köra A-traktor just nu. Så det är nice. Elias i Pjäl: vilken var din första bil? Jag hade en 855 GL, vinröd, jätteful, mycket klarlagsläpp, men den hade så jäkla schysst motljud. Alex Korkis: hur gammal är du och vad redigerar du? Jag är 20 år som jag sa tidigare och jag redigerar med Sony Vegas. Roffe Flingfin, han frågar: vart skulle du åka om du fick åka vart som helst? Jag skulle vilja åka till Japan faktiskt. Tycker det är så jäkla coolt, jag älskar japanska bilar. Bara åka dit och kolla alla bilar, gå på någon bilträffar och åka till EBC Circuit skulle jag vilja göra. Rassen 910 frågar: vad skulle du helst vilja ha, en Volvo 764 med D24 eller en Volvo 780 med D24 tick? 780 med D24 tick, 780 är skithäftig. God jul Hidde. Timmy Sandman frågar: kan du skaffa Xbox One please, och vad har du för dator? Jag kommer nog inte skaffa ett Xbox One, jag gillar verkligen inte att spela på konsol. Jag spelade mycket konsol förut, men sen skaffade jag mig en bra dator och sen har jag aldrig kunnat gå tillbaka. Jag har mitt gamla Xbox liggandes där borta i en hög någonstans. Men jag kommer nog aldrig plocka fram det igen. Min dator är en egenbyggd dator, jag har någon iHuawei 780 grafikkort.
jävla massa lagringsutrymme, 16 GB RAM, en Asus moderkort, 850 watt nätaggregat. Appe Swag frågar, har du någon brud? Nej. VB frågar, vad fick du att börja med YouTube? Massa andra snubbar som gör vlogs och alla som gör bilvideos. Jag kollar på nästan allting. Tycker det är skitkul och jag blev liksom inspirerad att göra det själv. Det är inte så många som gör det i Sverige heller, så jag tänkte, någon måste ju vara första. Joel Wikman frågar, vad fick du i julklapp? Jag fick pengar för det mesta. Ja, typ bara pengar. Men det var det jag önskade mig, så det är lönt. Fan, jag var säker på att jag hade fått mer, men typ hälften av dem var redan öppnade, fast jag har sparat dem hela dagen till jag skulle filma det här. Så om jag vet inte fan vad som har hänt med Snapchat, om de typ så här, det står att de är lästa, men jag har inte läst dem. Så om jag inte svarade på er fråga så ber jag så hemskt mycket om ursäkt. Jag vet inte vad som hände med Snapchat. Jag vet inte om vi kommer hitta på så mycket mer idag. Polarna är och firar jul. Men om vi drar ut så fortsätter vloggen här. Om inte så säger jag hejdå för idag. Så ses vi imorgon med en vanlig vlogg igen. Hej!